Jonas Birgersson, 1998 så startade du Bredbandsbolaget. Yep. Kan du berätta vad som hände då? Egentligen så var det att jag, Janne Nilsson och Jan-Erik Fiske startade Bredbandsbolaget för att Telia sedan, som vi hade jobbat på att få bygga bredband sedan 93. Så att de hade alltså helt enkelt haft 8 år, de hade haft 5 år på sig, 93-98, och bygga bredband. De gjorde inte det. Därför startade vi Bredbandsbolaget, för att 2 skäl. Sätta fart på Telia, och om de inte skulle göra det så skulle vi göra det själva.